Vi heter Sofie och Louise och går hotell- och turistprogrammet på Praktiska gymnasiet. Vi är lärlingar, vilket innebär att vi hälften av tiden är ute på praktik. Vårt framtida yrke lever oss bäst på en arbetsplats, samtidigt som vi får fördjupad teori och träning i skolan. Hälften skola och hälften praktik. Det nya bidraget från CSN på 1000 kronor extra i månaden för oss som går en lärlingsutbildning är verkligen jättebra. Det gör skillnad. Vi är en liten skola, så här känner alla varandra. Vi har små klasser så du får hjälp när du behöver. Och maten här är riktigt bra. Jag heter Willy och jag är lärling. Jag läser industriprogrammet på Praktiska gymnasiet. Jag får ta ansvar och känna att jag är behövd. För mig är lärlingsutbildning det bästa alternativet eftersom jag gillar att jobba praktiskt. På min praktikplats har jag en handledare som hjälper mig och berättar vilka arbetsuppgifter jag ska göra. Gör man ett riktigt bra jobb på sin praktikplats så ökar chanserna att få ett arbete. Och faktiskt så fick 73% av Praktiska gymnasiets elever jobb direkt efter studenten. Och 12% gick vidare till högre studier, så jag känner mig trygg inför framtiden. På Praktiska kan man välja bland följande program. Vill du veta mer om Praktiska gymnasiet i Örnsköldsviks kan du ringa oss, besöka oss eller gå in på vår hemsida. Vi finns också på Facebook. Vi ses där!